så har alla oppositionspartier lagt fram sina skuggbudgetar. Alltså partiernas sätt att säga att om vi hade makten skulle budgeten se ut så här. Men det är också ett sätt att ge partiernas ekonomisk-politiska talespersoner något att göra. Alltså, nu ska mamma ha ett tråkigt möte, så då får du sitta här så länge och göra en budget. De är söta när de kommer med sina små skuggbudgetar. För dem är det ju på riktigt. Vi lägger 1,5 miljarder mer per år på sjukvården de kommande åren. Fast grejen är att det gör ni inte alls. Nej, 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 ni lägger ingenting. Eftersom det bara är fantasier. Och då låter ju också plötsligt 1,5 miljard väldigt lite. Var det så mycket ni kunde hitta på? Verkligen. Åh, jag drömmer om att resa någonstans långt bort. Kanske så långt som 1,5 mil. Notera också att i KD får den ekonomisk-politiska talespersonen inte göra någonting ens under själva skuggbudgetpresentationen. Verkan på vårt samhälle som coronapandemin har haft. Men samtidigt också klara av att hantera dem den vård de behöver. Äldre får inte den omsorg. Han hade förberett sig ett helt år. Varför gav de ens honom en mick? Efter det här ska han faktiskt gå och hålla sin skuggpresentation inne i sin egen fantasi. Och där får han också följa med på de där roliga festerna och åka säpobil med Margot Dietz. Vad har partierna mer för fantasier? Med vår budget så blir det färre lyxjatser, men det blir fler förskollärare till barnen i förskolan. Lyxjatser? Ah, hon har medvetet tränat i flera veckor på att uttala lyxjakter fel för att låta så lite rik som möjligt. Eller menar hon lyxjatsi, alltså sån där man spelar med 7 tärningar som är gjorda av guld som bara riktigt rika kan spela? Usch! Eller ja, uss, som Ulla och hennes fattiga kompisar säger. Men nu är det här ju egentligen då en väldigt liten del av den riktiga statsbudgeten som går till lyxjakter redan idag. Men jag är med, den ska bort. Den lilla delen ska också bort. En intressant grej dock, som jag har lärt mig av skuggbudgeterna, är att M och SD vill ganska mycket samma sak. Och det för att en skuggbudget är en sorts parningslek. Man viftar med stjärtfjädrarna, visar vad man har, och om de andra gillar det, ja, då kan det bli åka av. Hashtag valet 2022. Typ, skulle jag säga, det enda som skiljer deras 2 skuggbudgetar åt är att SD vill ge 10 000 kronor till alla svenska medborgare. Vad ska man göra med de pengarna? Tanken är ju då att det här ska användas till konsumtion. Alla kommer bara köpa lyxjatser. Hela det här spektaklet med skuggbudgetar, är inte det lite som att man fyller år och så bjuder man på tårta och så ställer någon sig plötsligt upp och säger: min tårta hade varit mycket större, nu finns inte den på riktigt, men jag ville bara i alla fall att alla här inne ska veta hur det skulle ha varit om det var jag som fyllde år. Nu ska vi lära oss något.